90 minuter i bil mot okända vatten och nya gäddor. Idag kommer lagens beslutsförmåga sättas på prov när de ställs inför ett riktigt svårt val. Nu så har vi fått någon märklig twist här som vi ska ställas inför. Framför er har ni två helt olika vatten att välja mellan. Den ena är en klassisk älvsträcka som är känd för sitt utomordentliga gäddfiske. Medan den andra är en så kallad wildcard. I form av en sjö som knappt fiskats. Ramperna ligger 10 minuter från varandra, vilket gör att ni enkelt kan byta område under dagen om så önskas. Det där var ingen lätt nöt du, Adrian. Nej, det var verkligen ingen lätt nöt. Pikefight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom, ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Hummingbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Ursuit, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Nu har deltagarna ett riktigt dilemma här. Två olika vatten att välja på. En klassisk älvsträcka med garanterat ett fint bestånd av gäddor. Och sen ett helt oprövat vatten. Ett risktagande, både vad det gäller navigering, men också vad simmar det där egentligen i det klara vattnet? Ryktena säger gädda upp till 15 kilo. Jag befinner mig vid en åtgärd som sportfiskarna har gjort. I en stor svensk sjö så fanns det en mar som hade blivit helt igenvuxen. Den har vi öppnat upp nu så att fisken, gäddan, ska kunna vandra in och leka i den här maren. Det finns massor att göra för att rädda en gädda. Och du kan ju hjälpa till. Till exempel visa din stolthet över att du är med och räddar gäddan genom att köpa en rädda en gädda-produkt i vår webbshop. Tack! Ologgad, ja det är ett wildcard. Mm. Det är ju det här som är problemet. Det är så lätt att... Framförallt när det ser hett ut överallt så är det sjukt lätt att fiska bort sig. Jag tycker sjön låter sjukt spännande. Mm. Och kanske mer att välja på. Fiska vass och fiska gräsflak. Älvar är ju jävligt svårt alltså. Plus att det är höga temperaturer i sjön. We take that. We try that. Take the lake. Yeah. But it depends how many boats go there. If it's like 4 boats on that area, not so nice. Första känslan jag har är att vi ska köra älven. Ja, alltså jag är också beredd på att fiska älven. Vi kan inte börja älven och tro att vi ska hinna stressa ut på en sjö på eftermiddagen. Med sten i. Ja, samtidigt så väljer man sjön, då blir man kvar där hela dagen. Det beror på hur mycket folk det är. Kunna transportera sig liksom. Och rapporten vid lunch, om den är dålig, kan man alltid flytta sig. Men det är och rapporten från älven är bättre än sjön, så kan vi inte, då kan vi alltid flytta till älven och den är fortfarande så pass stor. Nu börjar bilarna rulla, vi så sist i kön. Söder Sportfiske, Svartsjonker, de väljer den lilla sjön. Och jag tror att om vi ska ta de här grabbarna och slå dem i tabellen, Adrian, då ska vi ha tvärt emot. Måste göra något som inte de gör. Ja, vi måste liksom, deras sjö måste vara skitdålig. Mm. Och dit vi åker, där är det som vargar. Starten av dag 2 kommer närmare och vi kan se att det är två lag som satsar högt och provar lyckan i den lilla sjön. Resten av lagen har rullat vidare mot älven. Ja, men nu väljer vi älven just för att tänka att sjön, är det så himla mycket sten så kommer det gå åt massa tid och bara akta sten och plus att man ska leta ställen och fiska på. Nu kör vi mind brush. Nu kör vi en twist. En twist. Vi ska sjösätta en sjö där det inte ens finns sjökort, men en jäkla massa sten och så här stora gäddor.
han fick eller sätta på någonting. Fan hände? Nej, hade hugg. Slog upp hela skiten och då. Fan. Ah, kom han nedan, så han vänder det. Simma där. Mm. Andra kastet, vad är det? Hugg direkt. Vad fan är det som hände? Hugg direkt fick jag. Helvete. Sjukt alltså. Uff. Vilket jävla. Ja. Ja. Det är riktigt. Är det hård? Ja, den är nog godkänd tror jag. Nej, det är den inte. Nej, den är inte godkänd. Den var tyvärr inte det. Fan, det som händer bara hugger vi. Andra kastet. Shit, alltså, vad fan är det? Kör vi! Första kastet. Alltså det är glödet ut det här. Ja, vi börjar en liten sidvik med lite varmare vatten och kuperat grunt, lite växter och Tim Westin, de ligger i hälarna på oss. De ligger precis bakom oss. Nu vänder vi ut här lite grann, men vi kommer gnugga. Det finns stora fiskar här, så att förhoppningsvis så träffar vi på någon. Det är bara att hänga med. Vi har åkt ut i en jättestor sjö. Innanför oss här så finns en grundvik. Det verkar inte finnas jättemånga grunda vikar i den här sjön. Och jag är lite förvånad att ingen annan hängde på oss hit. Men nu har vi all tid i världen, så att vi kommer börja längst här ute. Kommer fiska oss inåt. Oh, där hade jag gädda. Oh, såg du? Ja, så. Häftigt. Det var en liten gädda, men kan säkert stå vart som helst. Men förmodligen i någon sån här stubbvass eller något. Det skulle jag gissa. Nu ska guldgrävandet fortsätta. Nu var jag en bättre tag här. Oh, kom igen Adrian. Ta det försiktigt bara. Bra jobbat. Den här är stor, den är stor, den är stor. Ja, vi får upp den här. Vi är fortfarande på den ytliga delen av guldrådan. Den är bra krokad. Ja! Bra jobbat Adrian. Macke blir rätt i truten bara. Guldålen, den är här. Pickaxen, Macke bryd. Nej, det hade jag en. Jag ser. Slå fisk här. Ja, en. Bra, bra den. Den är 70 plus. Är du med? Jag bara... Pouncha inom. Yes! Bra jobbat. En riktigt fin 74. Den tog han inne bland stubbassen och jag tror jag och Tobbe, vi har börjat hitta den här ådern. Det är väldigt, väldigt kargt och otroligt kallt i vattnet. Överallt där det var så här kallt i vattnet igår kom inte upp någon fisk liksom. Så... Gör en längre transport tänker jag, direkt ut i den större delen av sjön här. Dock så är den väldigt stor, så att frågan är om den är varmare. Ja, jag har en efter, kom igen, ta han! Ta han! Den är vettig. Ja, den är vettig. Uff. Det var typ en 80, 85. Ja, 80 fisk. Fan, det står lite jävla här inne alltså. Ja, det är ju alltså... Om de är här. Om det är här, ja. då kommer vi få storfiskar liksom. Den saken är klar. Ja, han simmar. Håll upp. Ja, men inte för löpa. Snyggt. Snyggt. Nu ska vi se om han kommer här. Ja, är du med? Pressar. Jag är med.
Nej! Inte sant alltså. Precis när han vänder. Jag typ är nyttig. Ja, det var det. Stenhårt hugg. Den där tog direkt. Ja, typ på nedsläpp alltså. Men ja, de är vilda alltså. Shit, ja. Vad en simmar sidled och mot och talla av mig lån. Shit. Bra, där. Shit. Ja, bra. Också bra. Också bra fisk. Inte riktigt lika kall. Ska vi se då. Han är, okay. Bra. Det är bra. Pressar. Ja. Yes. Snyggt plockeus. Där hoppar lös. Jag ankrar här. Skönt. Nu har vi fiskat av hela vägen in, inte en kontakt, och så kommer vi in i den innersta botten och så tappar jag precis en typ 90 fisk. Smackar på igen. 78. 78. Första fisken som är godkänd. Ja, faktiskt. Snyggt. Det är min första godkända gäddan i Pike Fight. Sjukt skönt. Ja. Stolpe ut igår. Stolpe ut på första fisken. Stolpe in. Bra. Rappala låg precis här inne, såg vi den. Vilket var lite irriterande. Och det är inte så stort område. Fan, de kommer se oss för att Procke så fiskar nästan bakåt. Glider vi stigen upp här, snor våra pikes. Det är det att antingen ska vi möta dem nu, för de får inte fiska förbi oss. För då får de fiska där, eller så åker vi upp och så kör vi över det där en gång till när de har fiskat en gång. Vi gör så. Men det blir inte större än vad det ser ut där uppe, eller? Nej. Nej. Ja, men det känns som att vi började komma in i lite temp för att de ska stå här. Vi tänkte köpa Robin och Batman dräkter och ha på oss. Danny, kolla molnet. Kolla molnet. Ja. Han har slått en fisk då. Nej. Vill du se mig hova en fisk? Det är ganska fin. Fan, Battle Royale! Jäklar vad fin den är. Fuktar du brädan lite där? Ja. Det där var en alltså, väldigt rolig fisk. För att teorin stämde ju helt perfekt. Jag och Elias hade ju samma tanke, liksom, att det antagligen är varmare här inne. Det såg riktigt fint ut. Och det var, allting bara stämde och stämde och stämde. Det enda som inte var enligt plan var ju att Rappala här inne. Men i övrigt kanon genomfört, det måste jag säga. Vi såg ett så här puffmoln också, så att det finns fler fiskar här. Procke, han drog ju nyss en fisk också. Jag bara hoppas att det är en så här relativt ofiskad sjö det här, där gäddorna är många och stora och huggvilliga. Det är lite läbbigt det här alltså. Vi är ju bara inne i liksom, ja, vid rampen liksom. Men här ser det ju hett ut. Vi har redan varit på två fiskar. Så att jag tror att den här sjön kommer bjuda på dans idag. Det är en känsla jag har. Och jag gillar att dansa. Så att då blir det nog gammal klassisk 80-tals electric boogie. Det glöd helt ut alltså. Och det bara står på hyllorna när jag bara kommer ut. Boom, bara dyker upp ett tag liksom. Det är perfekt. Kolla djupet. Det känns så hett. Nu kommer den, kommer snart. Jag känner det. Nu kommer den. Kolla. Vastrån här. Oj, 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 oj. Jävla klart vatten. Grymt klart vatten. Tur att det är möglet ändå. Oj, oj, oj. Herregud, säger jag bara.
Åh, jävlar du, där hade jag en smäll. Alltså. Hade du? Ja, skojar. På udden? Udders, nej, jag brände den igen. Igen? Fan, möjligt. Ja, nej jävlar! Den där kan... Var fisk? Ja, så jag gick i vassen innan, men det var så sjukt likt ett fisk. Alltså, så att det var helt knäppt. Ja. Jag var verkligen tusen på att det skulle sätta en fisk. Coolt. Men det kan ju vara en vass ändå, men... Spännande. Det är spännande! Oh. Ja, alltså det är en djup fåra, det kommer in en liten bukt här. Se om det står någonting här. Ja. We wake them up. Oh, fish! That's, yeah. Oj, oj, oj. It's a nice one. Ooh. Nice. It's a good one? I don't know. I haven't seen it yet. I see what's more than what I see. It's a fish. It's... Yeah. Good. Yes! Nice one. First fish. Oof, went off to the... Yeah, yeah. It's not so long, but... Yeah, but it's a fish. It's bigger than the two we have yesterday. Yeah. Together. Det här behövde vi verkligen, att få en decent gädda. Tog på en Buster Swim. Sucky punch. Ah, det är så härligt. Mm. But I can tell you, when you should take up the motor, I stop. Fish! Good one! Did it. Yeah. No, oh, I lost it. False. No! But yeah. On Guppy. That was good fish. Oh, they are on the edge. Wow, that was a good one. Oh, first cast on the guppy. I changed with the guppy a bit deeper outside. Yeah, but now we. Oh, shit. Men det är häftigt. Det händer grejer. Det är bara hänga med, för vi ska ta fler. Kom igen, Pierre. Believe or not, I opened the hook. The hook was... Oj, oj, oj. Nu åker ett bete på här. Njuras. Det här betet har räddat mig så många gånger. Den trycker så mycket vatten. Du kan fiska den sakta på djupt. Den här kan vara melodin idag. Men nu handlar det om att få 80+ åtminstone. Ja, vi borde ju köra det som vi har störst chans att få meters på nu, tycker jag. Nu var jag. Bra. Liten? Ja, han var ingen där liksom. Fan är det? Nej, han är helt okej, Tobbe. Fort, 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 fort. Nu, pan, pan. Bra, Tobbe. Hurt Slayer, säger jag bara. Vad sjukt, han bara hängde med. Alltså, Adrian, det är loaded med pikes här inne. Ja. En riktigt fin gädda. 83 cm. Den tar också på en makrobrid. Men vi skickar i den här först. Det här är gott, folk. Det här är vårat riktigt... Jag vet inte vad jag ska säga. Vår bästa pickaxe. Den här som bara minar gullet. Den där, jättefin gädda. Men jag kan säga att här runt. Ja, det finns större. Nej, vi får nog steppa upp på de riktiga monsterna och ta en här inne. Nu har jag. Bra. Oj, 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 oj. Bra nu.
Jag tror att det är... Åh, den här är finare, tror jag. Bra, nu. Han bara går och stonkar och håller på. Han är magen ganska liten, men... Vilken konstig gädda. Skulle lägga sig på... Och kanten. Han la sig på ramen. Ja, men det är helt okej. Men vi behöver ju större, alltså. Ja, alltså. Jag har den. Bra fisk. Släng i din bara, släng i din. Den här är större. Jag tar den direkt, Adrian. Ja. Oh, snyggt, Tobbe. Nice. Jag nät den här, Lebe. Nej! Vända. Hjärtklappning, alltså. Det är mycket gäddor där. Ja. Oh. Fasen, vad kul. Nu är vi på väg mot revansch här. Det här känns bra. Det är vi. men det är här också som vi är bäst på. Fiska grunt. Alltså, mer sjö än älv. Fiska grunt, snabbt, effektivt. Så... Tack för det. Fantastiskt gädda. Det som är speciellt med den här stora hybriden är att det finns variationer i fiskedrag. Även om oj. Nu får jag komma och störa lite i snacket, men jag har en 80-plus här. Bra, Adrian. Det är bra, Adrian. Yeah! Jag ber om ursäkt för snacket om mackhybrid, men jag säger bara de är så jäkla heta. Grejen med hybriden är att alla fiskedrag, även serieproducerade, kan komma i lite olika versioner. De här första som kom var lite mer långsamt sjunkande. Riktigt bra här på grundvattnet. Och nu är vi igång. Guldrush för ABU Garcia direkt på morgonkvisten. Det här måste vara den snabbaste 4-meterskåren vi någonsin sett i Pikefight. Fortsätter de så här, då vet man inte hur det här kan sluta. Det är ingen hovning. Här får det bättre. Fan också. Där är det godkänt! Han är jättestor! Ja, alltså. Dra mig baklänges på en liten vagn. Ja, men alltså det är helt sjukt. Speedveva in den igen för jag fick sallad på. Alltså det är helt sjukt. Marmelad. Den där är jättefin. Det är ju typ en meter, känner du? Ja, det är. Ska försöka hålla lite. Shit, vad coolt. Se till vad du behöver. En tång då. Yes, den har du på. Jävla skallor. Den ska jag hämta. Det är så jäkla skönt. Upphämtning från morgondagens eller gårdagens tuffa alltså bergvägg vi mötte. Och så direkt när vi kommer in där på grundet så har vi Vestin bakom oss som jagar. Är så jäkla coolt. Grym fisk för Rappala som nu är 2 ifrån fullt papper. Med 110 topp och 104 från dag 1 så är man på god väg att skapa sig en riktigt schysst big five. Störande. 2-3 fiskar liksom. Ja, nu har de ju minst 2. Men det vi ska göra innan de lämnar är att leta liknande ställen. Jag ska bara ta någon beten. De har väl inte så mycket mjuka beten? Ja, de har ju någon storm. Oj, vilken jädda jävlar i havet! Fy fan, vad stor den var. En stor jädda? Ja. Jag trodde du var på larva, du lät som snoken ju. Mellan 6 och 10 kilo kanske. Va? Ja. Det var så in i helvete stor. Det var så jäkla stor den gäddan. Jävla jättesten där.
Det var minst 7 kilos fisk. Va? Ja, ja. Vad kör du för bete? Grov bulltis. Den blir ju skrämd. Ja! Hov. Det är inte den. Men den är fin. Det var inte den, kan jag säga. Nej, jag fortsätter fiska. Fan. Jag trodde du var på larvar bara, för du lät som snoken eller någonting. Ja, det var en jättestor den. Alltså den var så grov över ryggen. Det här var ju en sån här 70 fisk. Har du brännen? 73. Den blöd. 73 är på bulltis. Vi såg precis en riktigt stor gädda. Så fick vi denna lilla på bulltis. Ska vi ta den stora? Mycket varmare i vattnet här. Det är helt avgörande idag. Alltså jag vet inte, jag tror både jag och Danne vill in. Ja. För här kan vi fiska sen. De vet inte att vi har sett den stora här liksom. Oh, kolla vilken en till. Det typ 9500. Ja, alltså, kom efter. Det är helt sjukt. Men den känns ju lite mer loj på min glide alltså. Ja, det är det som är frågan. Jag sätter på en hacke, för den är jag, den kan jag. Jo, men nu måste vi stryka medan det händer. Ja, den var lätt 95. Det är så. Ja, lätt 95. Jag kan stå i akten någon, alltså. Nej, jag menar att det står så att inte båten snurrar in igen. Där, det är stött. Ja, stor fisk! Stor fisk! Första kastet med hacken. Är du med? Ja. Nej, han gick loss. Nej, det är inte sant. Han gick loss. Ah, jag ankrar igen. Mm. Alltså, det är så glödhet nu. Alltså, herregud. En till meter. Det var det. Lätt. Ja, ah, det är noll. Lätt. Första kastet med hacken igen. Jag bytte till en smält. Det bara smacka i er ruta. Lätt meter. Alltså, nu har vi chanserna. Mm. Alltså, du vet. Är du med? Ja. Är du med? Är det bättre, va? Nej, den är inte. En av de mindre av dem alla. Okej. Okay. Tryck. Nu lyfter jag. Det är så hett. Vilar du med den här, då? Ja. Det är så hett. Det är varenda kast. 72, då? Nu ska jag lägga in en 72, nu med fullt papper. Släpp tillbaka den här. Nu. Ja. Är du med? Den här är lite bättre. Är du med? Ja! Den där är upp. Uppgradering. Alltså, vi har sånt jävla kul fisk här. Vi håller på att köra runt med hacke och hacke dominerar. Vi har provat lite annat, men just hacken i såna här sim... Oh, så jävla roligt. Jag behöver en avkrokningstång. Jag ska hjälpa dig. Kolla vilken vacker fisk. Kolla den där. Den där är viktig. Oh. Den är med killar på 87. 87, ja. Kolla vilken vacker fisk. En riktig pansarbritta som åker runt och käkar sitgöring. Rally Rappala har startat och nu är man bara 2 centimeter ifrån ledartröjan. I sjön råder raka motsatsen. Jävlar, jag brände den. Jävlar, vilka hugg jag hade. Det är sten, gubbe. Det där var inte sten. Kolla, inte. För sig tungen går vattna tungan. Okej, okay. Ja, det var sten. Ja. Okej, okay. Det var sten. Jag tar den då, okej då. Vad har du, kör 20 gram eller? 10 plus 13. Ja, då kör jag, okej.
Ugly Louville? Nej. Känd. Det kanske den vi såg den där. Jag stod och hängde där. Boxar bara! Här är ett sånt ställe där det kan simma en riktigt stor rackare. Vi får nog ingen mängdfiske här, men det borde kunna bli något kul här. Vi borde kunna få en riktig brottarhugg, för det är... Jag vet inte. Men sjön känns faktiskt svårare än jag trodde den skulle vara. Ändå så är det att vi inte har träffat rätt. Så vi ska göra vårt yttersta här bara för att rada runt och se vad som händer helt enkelt. Precis nu då så kommer vi gnugga här lite till. Och sen jobbar vi oss norrut och ser vad som händer där. Fisk finns ju i sjön, det är ingen snack om. Men hur mycket och var de är. Det är det som vi håller på att paketera nu. Det är det som är presentförpackningen. Så snart ska vi liksom bara unwrap the gifts. Och det är stora jäder. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our webshops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprylar.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Har de fisk? Fan vad de har mycket fisk där uppe. Det är sjukt alltså. Ja. Jo. Gött eller jäskött? Bulltis 18 cm. Jag såg när den högg, det är så häftigt alltså. Den är inte jättestor men den är viktig just nu. Vet du vad heter den lilla? Jävlar vad den heter. Jag har kastat den några gånger med den stora. Ja, och spinnerbaits. Jag kvarnar in den. Nu lyfter jag 1, 2 och 3. Ah, hög 60 jag kan. Kommer snart få vika med att köra den lilla också. Alltså. Nej, fan. Oj vad den har klippt den här. Nu är det ju ösfisk jämfört med dag ett, men vi har sett en riktigt stor fisk. Nu är den fin 68 så vi kan fylla pappret med. Så det känns bra. På bulltisen igen. Fiskad högt med små spinstopp. Nej, oh, den där var lite större. Mm, jag ser. Shit, vad sjukt. Är du med eller? Jag är med. Fick du med den här på? Det där var galet, hade jag. Figure 8. Figure 8. Fisket är hett. Ja. I guldåden. Ja, med guldbetet. Nu har du ju dött av lite ju. Vi får ju fisk, men... Oh, där. Nej! Det där var en stor gädda! Där! Jävlar vad stor! Såg du den? Ja, jag såg. Han är efter! Nej! Fan, håller den på med? Den högg! Gjorde den. Jävlar. Vad meter den var? Den var meter... Lätt. Långt över metern. Vilket hugg den gjorde så hårt hugg.
Men den gjorde ett så konstigt hugg. Den var ju lätt. Alltså, jag tror den var 105-107. Ja, något sånt. Alltså, den var riktigt stor den där. Nej, vi hade verkligen behövt den där stora för att vinna dagen, tror jag. Ja. Jag tror liksom, tar vi två såna här jättar, då tror jag vi har god chans att vinna dagen med det här fisket, liksom. Ja. Man vet aldrig. Nu åker det tunga artilleriet på. Nu är det 300 gram gummi som den där stora gäddan ska få smaka. Jajamän. Vi ska se om det här är en gädda eller om det är en liten fjantig guldfisk som bor där nere. Är det en gädda? Då kommer han ta nu. Han vill få så här typen. Liggen? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag har. Oj, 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 oj. Jag har en stora. Ja, lugn, Tobbe. Lugn bara. Jag har en stora. Ja, jag är med. Jag är med. Vi tar den direkt. Jag tar den. Snyggt, Tobbe. Oj, oj, holy cavoli! Alltså, jag säger bara en sak. Breaking the law. Breaking the law. Alltså, det är så coolt. Ni vet, innan jag åkte upp på den här Pike Fight-turnén, då ringde jag till min AB-kontakt och så sa jag så här: bara så du vet, får jag en stor gädda efter som inte tar, då kommer jag att breaka the law. Då sätter jag på det största jag har och gör ett utkast. Och jag tror vi har vår meters i hoven. Åh, det där var skönt. I guldgruvan. Jajamän. Ibland måste man ta fram dynamiten, då räcker inte pickaxen. Den här gäddan, den är ganska välgödd, men det verkar som den ändå var hungrig. Ja, riktigt kul. Det här är kul, Adrian. Ja. Det här behövde vi. Nu är vi med i matchen. ABU verkar ha kört ner sina powerpoles rätt ner i guldådern. Nu satt också den första metersfisken, och med den drar man ifrån. Stopp! Danne här från Atlantica. Jag vet att ni kollar Pike Fight, men kolla nu när jag fångar en skärgårdsabborre. Han precis ner till botten så smackade i en här. Jag är ute och fiskar otroligt mycket med de här produktionerna, den här fina Pike Fight ni kollar på just nu. Och ja, ute väldigt mycket med mitt jobb och fiskar. Och för mig är det otroligt viktigt att ha ett försäkringsbolag som förstår vad sportfiske innebär. Ett försäkringsbolag som förstår att vi är ute året runt, fiskar överallt och vi kan behöva lite speciell behandling. Atlantica, de är fantastiska att ha att göra med. De har väldigt bra sportfiskeförsäkringar. Och för mig så är det otroligt viktigt. Så man kan vara ute och fånga såna här abborrar i lugn och ro. Nu får ni kolla vidare på Pike Fight. Fy fasen, det går för oss. Come on, fish. Tar vi en till. Tredje spottet. Hoppas att vi hittar några gäddor här. Okej. Okay. Upp, ja. Får. It's like a channel here. 2 meter. Oj, oj, oj. Must be a pike here. Perch for lot of perch. Yeah, there is a lot of perch through my ear. That's good. Yeah, it was. Look at them. It's a massive school of perch there. Okay. Just passing. Yeah, lots of perch. Big? Big. Yeah, around 35 maybe. Okay. So it must be some pike also. It's lots of perch. You are following the bait. Kaboom.
älven verkar vara riktigt bra för somliga och seg som tusan för andra. Och det är tur det för de som valde sjön, för där är det väldigt segt. Ja, vad säger man? Och vi har åkt genom hela sjön. Klockan är ju typ snart lunch. Och vi har knappt tagit ett kast. Men nu har vi tagit oss igenom hela sjön. Det var, oh, jävla vilken sten. Oh, vilka stenar det var här alltså. Ja, det är så jävla läbbigt. Kolla stenarna här nu. Men... ja, det är inte mycket att göra. Vi får kasta oss fram. Vi har ett ställe. Förhoppningsvis så kommer vi till lite rinnande vatten här fram, att vi kan ta oss dit. Så att det händer någonting. För att det är så sterilt överallt här så att det är helt galet. Undrar när de bytte det där. Varför? Undrar om det är flottning för att det ska komma här. Åh jävlar, det var fiad efter. Nej. Jo, typ 75-80. Nej. Jo. Hade en gädda efter, 75-80 centimeter. Det var bara för det blev djupare här lite då. Ja. Nej. Kom vi fram dit vi trodde vi skulle kunna komma till, men det är kört. Det är en forsnacka här. Men jag hade en gädda efter här nu. Ska försöka, får väl ta en 5-10 kast här och sen är det en ny plan. Kom den scout här, det kunde inte han hålla sig från. Scoutsvimmer. Ja. Jag sa, gå ta tillbaka den gädda som du fick. Kanske är 60. Det är det. Ja, det är den. Oj. Jävlar vad han drar. Oj. Där är jag. Hej. Har den? Bra. Oj, nu behöver vi bara åka upp lite. Jag tror det var den där gäddan. Tror du inte det? Kan ha varit den. Och där. Nice. Det är jättevackert. Alltså skitfin gädda ju. Och så vi... Är den det? Mm. Då är den faktiskt 79. Mm. Du sa ju det, 75-80. Det är din fjärde. Nice. En arging. Man åker båt. Den här vill i fort. Men det här var ju lite kul. Skitfin ju. Ja. Väldigt vacker. Man ser att kanske är lite potential på fiskarna. De är så här fina. Ner till djupet. Uff, där var den jävla. Den var på toppen. Ja. Inte fan, måste stå någon jävla. Nej, den hög. Jag missade att... Den är bra, den är bra, den är bra. Den är för fan 80-90 fisk alltså. Så, ja. Shit, alltså. Det där var 90 fisk. Åh, den är under, den är under, den är meter, den är meter. Vet du hur stor den är? Kolla. Elmotorn är på, vet du. Fuck. Så är det en metersfiske. Så ja. Helvete. Stå på grinnen alltså. Tyckte väl att det var liksom. Shit. Fan, man hugg dåligt gjorde den ändå alltså. Det var 95 alltså. Ja, lätt. Tack, nu har du. Nej, nej, nej. Nej, den var mindre. Den var mindre, gubbe. Oh. Fuck alltså, nu måste jag också ta fram mig här. Nej, nu är vi nåt på gång här. Helvete. Oj. Fy fan vad, två smällar. Hur fan kunde jag missa den där? Det är så här. Här var en liten sten där. Man, fan också. Åh, den där hade vi behövt alltså. Det hade vi verkligen alltså behövt. Jävla skit också. Jävla fin den var. Ja, men jag tror att det är två olika. Den ena såg mycket större ut än den sista. Jag säger. Oj, oj. Fan, står mitt här ute på stenskrön som man säger. Det måste stå gädda alltså.
Då kommer vi behöva rapportera varenda gädda vi fångar i stort sett. Nej, det var fisk, det var fisk, det var fisk. Vad i helvete? Måste jag på insidan, Danne? Jag får på insidan. Ingen ling på den. Kör lite närmare bara. Jag kryper till korset och kör den likadan som Elias. Alltså för att det är verkligen tydligt att den är superdominant just nu. Och ibland så kan man köra samma bete då. Men vanligtvis brukar jag försöka. Man kör olika beten, men när ett bete är så himla outstanding, då gäller det att anpassa sig och köra det. Så nu blir det bulltis 18. Ja. Är det stort? Nej. Är det 60? Men den är lång, den är lång, den är bra, den är bra. Den har bra längd på den. Den har bra längd på den. Det är nog fan. Nej. Då uppgraderar vi lite i alla fall. Mm. De gillar de här små strukturerna i den här viken liksom. Ha? De gillar de här små strukturerna i den här viken. Ja. Jag älskar ju sånt här fisk alltså. Ilsken fisk. Tvärsluka, bulltis 18. Gammal, sliten. Eller gammal, den är inte sliten. Den här var faktiskt sönder innan, som ni ser. Så den är lite ljusare. Så det är inget jag har råkat göra. Vi släpper in den snabbt. Nej, han var framme och tog. Nej, det var en liten som kom istället. Vad fan? Den var riktigt fin den efter alltså. Tobbe, du vet vad som gäller när det är stor reda. Då bryter vi lagen. Jajamän. Men den var så här typ samma size som din. Ja, cool. Men den var mycket smalare var den. Jag har den. Det var den där som var efter. Ja, det var en sån här gädda var det. Det är inte sant. Den var liksom långsmal, jag sa ju det. Ja. Det var ju precis det jag sa liksom. Det är inte en metersgädda, Adrian, men det är definitivt en större fisk. Ja. ...95 glada centimeter. Riktigt fin gädda. Det är kul när den nappar. Återigen, Adrian hade en större fisk efter. Den var sugen, men ville inte ta. Jag satte på min gigantiska... Ja, vad är det för något det här? En id, kanske. Langa ut och den klippte direkt. Åh, vänster, stopp. Jädra, ser du? Den stod. Ja. Vart är den? Den simmar ditåt. Den var också typ närmare metern. Vilket hugg! Där igen. Där är ingen liten jädda. Vänster sida, vänster sida. Ja, jag har den. Ja. Här är den inte så stor, men... Nej, men den är fin. Här är inte ens en uppgradering, va? Stor är det. Nej. Snyggt, Tobbe. Det funkar. Vi såg en gädda på botten som stod här. Adrian sa att här borta står en stor gädda igen. Den vill inte ta på något. Testade att kasta ut det jävla monsterbetet. Smack! Igen. Det är helt galet. Nu har vi slagit pickaxen i guldåden, Adrian. Ja, det har vi verkligen gjort.
Det är en riktig sweet spot här ju. Ja, det är lite djupare här. En passage mellan två vikar. Gäddorna verkar vara på väg ut i Stora sjön. De står här, laddar upp lite. Hungriga som tusan. Japp. Och här kommer vi med Mac Hybrid. Och sen en stor jäkla 40 cm attrapp. När de verkligen vill ha ett skråmål, då bjuder vi dem på den med. Alltså det är så mycket myggor. Det är knott va? Ja, jag tror det. Jag klarar inte av det här alltså. De här flugorna i ansiktet. Alltså du vet, det är så mycket flugor i ansiktet. Jag håller på att bli... Jag håller på att bli helt... Jag ska inte... Vad fan gör den? Not gonna lose it, men det är fan precis alltså. Då behöver man en liten eldkastare här och bara... Oh, kolla, kolla växterna. Kolla växterna. Det var växter där ju. Här har ju Nicka haft 5 kontakter tror jag på beten som går rakt fram istället för sida-sida beten. Så då blir det ju en scouchad för mig också. Får vi se om de vill ha en red tiger här. Här kan man ju bara sopa förbi. Här är slätbotten. Vilket tugg! Jävlar vilket tugg! Anking. Det är inte anking alls. Jag tror inte att den är så stor, men jäklar vad den smäller i. Är det så? Jag tror att det är mer... Vi får se här. Jo, den är ganska okej. Alltså... Jävlar. Nej, du skämtar! Nej, men du skämtar! Han hoppar ur! Jag bara, det är inte over! Inte over! Vilket hugg det var! Alltså, det var helt galet. Alltså, det var 2 kast med en röd tiger. Jag sa, det skulle ha ett bete som går rakt. Bang! Helt galet. Mitt ute där. Scouted, liksom. Ja. Men så lite sten, jag tänkte, varför inte? Bara var ett bete som går rakt så säger det pang, alltså. En dikt nu? Ja. Då är den 75. Bra. 75 centimeter. Tredje godkänner. 75 centimeter, men den tredje är höll. Men jag har inte många minuter kvar att fiska, så att... Prova att ta en till. Ja, kasta på. Ja. Ja, men det kan vara en utgradering ändå. Backa in honom. Spinnerbait ger det. Liten 72. Monster vibe. Jag skickade på spinnerbaitet och andra kastet så tog han igen. Eller tog han direkt. Alltså vi har ju sett, eller Lia såg en riktigt stor. Så det går ju stor fisk i systemet. Ja, det var en meters fisk i alla fall. Det var ju så jäkla kul att dra en fin fisk här inne. Känns ju absolut rimligt. Hittills har ju inte gäddorna tyckte det var så coolt att stå här. Oh, det gjorde de. Visst. Men det är en upgrade här. Ja, det är det. Det är det. Simmar hit eller? Ja, han simmar ovan efter botten. Kommer som ett jävla dart. Oh, det är en upgrade. Oh. Kan det vara det? Oh. 72 skulle vi... Nej, jo. Jag tror det. Jo, 72. Det borde vara det. Ankret. Yes. Precis när Mr. Holger säger att helt gör inga gäddor. Hittills har det inte stått några gäddor. Nej, men alltså du vet, så fort du kommer upp och liksom, det är 40-50 cm vatten. Vi bytte precis plats. Åkte ut från det där coola grundsystemet. 70. Känner att vi hade gjort vårt där inne. Däremot. Och däremot. Yes, 78. Nej, 79. 79. Ja. Snyggt. Och sen så hittar vi ett lite liknande område. Och så fort vi kommer upp grunt där nu på, det är inte djupare än 40-50 cm, så då smakar det i. Men ingenting på vägen in. Så de verkar verkligen stå grunt alltså. Några centimeter upgrade för oss. Superviktig fisk innan lunch.
fish, fish. Good. Good one. Good one. Yeah. Oh, the take was good. Go on. Yeah, yeah. Nighty plus. Ready? I'm born ready. No. Yeah. Yes. We have it. Yes. Nice fish. Just on the drop. Good. Yeah. It was like 7 meters on the goopy slowly. Back. That's good. They are deep. Yeah. Good take. That's cool. Nice to feel a bite after trying so many spots and oh, I can't describe the feeling. It's like a whoo. But that's why competition is fun. It's like the stress to don't find anything, and when you had that bite, you start to get like, oof. That's good. Oh, that's a long one. Look, that was a proper take. Swallow the guppy, the old guppy. Really yeah, good take. That's a meaty fish. Yeah, yeah. Close to 98 maybe. 101 on guppy, spotted bullhead. My favorite color, and we're going to put it back. Hopefully there's more like this, we need 5 like that. Take some. Den här är, fin. Den här är fin. Oj, oj, oj. Snyggt av. Det är helt otroligt. Jag såg en stor skugga som stod där ute på botten. Tredje trout. Den bara, vad är det där för något? Det är ju en tredje trout. Bam! Alltså de vill döda det här betet här uppe. Jag tror det är en tredje trout. Jag vet inte ens vad det heter det här draget. Det är helt galet. Härliga 97 cm gädda. Nu kommer vi. Det är så otroligt viktigt med fiskeerfarenhet och hur man angriper sina fiskeplatser. Och taktiken idag det var att vi kände att det här området av sjön, det är nog det som gäller. Och det får bära eller brista. Och vi började ju längst ut, vi arbetar oss inåt. Vi fick fisk där ute i stubbvassen, vi får fisk här inne på väg i kanalen. Och jag tror att det där är en väldigt viktig sak som man lär sig när man blir mer erfaren på fiske. Att man... Man gör liksom små nålstick när man förflyttar sig. Man börjar kanske lite på djupare vatten. Man testar lite stubbvass, man testar lite grunt. Det här att man inte stirrar sig blind och går över ån efter vatten. Att man åker längst in i viken det första man gör. Det är såklart inget fel på det heller om man verkligen tror att det är det som fungerar. Men här i Sjö X då känner jag åtminstone att det gäller att inte ha så mycket förutfattade meningar. Pröva sig fram. Sen såklart ha en grundplan då, men... Flyter jag? Ja, det finns ju några sådana. Ja. Oj, gädda efter. Det där var ett galet hugg då, Adrian. Ja, nej, det där var speciellt. Nu blir man ju bara större. Du har helt glömt bort dina rötter när du en gång stod och vaskade i bäcken, Adrian. Japp. Nu är det bara... Men det är ju så. Titt bara på dem i USA som vaskar guld. Nu är det inte gram man går efter, utan nu är det ton. Jag var typ helt säker på att de skulle ut. Oh, nej, jag missade. Jag har missat igen. Jag missade igen. Oj, den här är lite längre. Tobbe, den här tror jag får vara åsen. Jag är med. Vad gör du efter? Den är för liten. Hit the free spot. Oh, men den här kanske va? Den där kan vara en uppgradering. Back it in the net. Nice. Adrian tog blåsilver. Blåsilver! Det var nice. Det där är en uppgradering. Ja. Det verkar inte finnas något stopp på gäddorna hos Abu.
486 centimeter på en förmiddag. Det är ruggigt bra det. Jävlar. Kändes. Kom igen. Jo, oh, den godkänd. Nej, den klev av. Nej. Fan också. Den var ganska... Alltså, det var ju typ en 80 fisk. Fan också. Kom igen. Stod där bakom. Harakirin. Ja. Helt otroligt ju. Ja, så att den var större än den du fick där. Ja, det var den. Fan också. Ja, där. Ta den. Ja. Nej, den klev av. Det är inte sant alltså. Nej. Fan alltså, jag bränt två stycken. Jag stod precis där i lugnet. Fan, man får ju inte någon mer chans på dem där. Alltså, det är fan också. Vilket jävla pissskit alltså. Ja, jag ser att det sticker upp lite stockar här också. Där, ja, där. Oj, den är större, tror jag. Oj, den är fin. Oh, den är fin. Fram med hålen. Den är ganska lång. Den är ganska lång. Den är ganska lång. Den är ganska lång. Ja. Jag tar den fort. Jag sitter i en stock. Fy fan, vad skönt. Jag sa ju att du ska ta en här. Harakiri Revenge. Den var inte jättelång, men den var ju ganska bra kong. Den är jättefin. Jag tror att det ser ut som en 90-fisk. Ja. Nej, men alltså, om du bara snälla är lite lugn kommer jag ha loss det på en sekund. Ser jag ju här. Där, 93. Där, till och med 94 utan problem. 94. Fan, 94. Vad nice. Äntligen islossning i sjön och Söder drar till med 94 cm gädda. Det bådar gott inför eftermiddagen. Men nu, dags för rapport. Inte helt oväntat, i ledning, Abiu Garcia. Fullkomlig kross på förmiddagen. Rappala en bra bit efter, men ändå med häng på ledarna. De andra lagen har stora skor att fylla på eftermiddagen. Vi ses nästa vecka. Rappala, 110. Vilken fisk. Vilken fisk. De har två riktigt fina nu på Big Five. Ja, det där är några ena riktiga luringar. Mm. Tur att vi ligger före dem. Ja. Men du, Adrian, rent resultatmässigt så säger jag, det våras för guldgrävarna. Vi ger revansch i samhället. Men vi sitter ju lite med ett SE-rockarmen, tror jag. Gör vi det? Jag vet inte. Jo. Vi ska prata ihop oss lite nu med det här resultatet. Mm. Det var, tror jag, hyfsat okej, förutom att AB är livsfarliga. Tänker vi... Men det är bra för de teamen som fiskar dåligt igår och vill ligga kvar i mitten just nu. Så får vi se. Så det blir ju sådär. Det är ju riktigt bra. Men däremot har ju Rappala två riktigt bra till Big Five. Mm. Då kan vi säga att twisten i Lake X har skruvat till det rejält i poängställningen. Och vi har inte gjort ett rätt val då. Nej. Okay, we're still there. We have two nice fish. We need three more like this. Three more 90 plus. Tobias gonna be hard. Yeah. Do you never know? No. Det är tydligt att varken vi eller Söder egentligen fiskar på rätt plats. Så är det. Så är det. Så att jag har en känsla, så jag tyckte det lät intressant. Vi var ju på fisk i djuphåla. Jag vet att du hatar att fiska i djupsocken. Jag vet att du verkligen avskyr det. Men ja, jag har inte så mycket problem med det. Jag tror vi faktiskt ska prova både och. Nu tar vi dem. Du vet väl om att alla produkter som används i Pike Fight går att köpa på sportfiskeprylar.se.